Ja, hej. Mitt namn är Gunnar Bolmsjö och jag kommer att hålla en föredragning kring lite grann kring trendspaning, robotiserad svetsning vid fordningsdagarna med svetsautomationsdagen den 7 oktober i Eskilstuna. Mitt område, det handlar om robotar och jag började som doktorand med robotteknik för en stenålder sedan på LTH Lund. Och fortsatte sen i Lund fram till 2011 och därefter var jag på Högskolan Väst fram till 2018 och sista åren har jag varit på Linnéuniversitetet. Och bilden här visar ett exempel från en del arbete på Högskolan Väst kring friction stir welding som är ett intressant specialområde kan man säga kring samma fordning som ger vissa unika möjligheter inom i en del sammanhang. Trendspaning, ja, det är mycket nu kan man säga. Om man ägnar söndagkvällarna åt att titta på agenda och efterföljande dokument utifrån så får man en reality-docusåpa om allt möjligt. Och allting hänger ihop på ett helt annat sätt än vad det kanske gjorde för 20-30 år sedan. Tycker jag i alla fall. Det är snabba förändringar. Vi har teknisk utveckling, vi har omvärlden, vi har människomarknaden, vi har det oförutsedda. Och det hänger ihop på ett mycket mer integrerat sätt än vad jag tycker det har gjort tidigare i alla fall. Förändringstakten är hög. Vi har en globalisering som är pågående och mer intensiv tycker jag också på ett annat sätt än tidigare. Vi har information, kunskap, kompetens som är tillgänglig överallt för alla när de så önskar. Vi har en pågående samhällsutveckling som går, tycker en del, i otakt i olika delar av världen. Men den är snabbt pågående i alla fall och föränderlig. Och det har ju också med förändringstakten. Den är snabbt pågående i förändringar. Man kan behöva ha en beredskap på de här förändringarna. Vi har en pågående klimatkris som diskuteras från tid till annan. Och FNs agenda hållbar utveckling som ett exempel kopplat till det. Och det hänger ihop på många olika sätt. Jag kommer tillbaka till detta. Men jag kommer mest prata om den tekniska utvecklingen. Och exempel, jag menar vi har haft den här pandemin nu. Va? Den är ju fortfarande pågående. Men i Danmark, Sverige, Norge så plockar vi bort alla de här så att säga, restriktionerna som har varit. Och det kommer väl resten av Europa också göra förmodligen inom kort. Men det visar på störningarna som kan påverka globalt och regionalt och i landet eller olika länder. Det kan vara transportkedjor, ledtider, tillgänglighet, marknad och störningspåverkan. Alltså vi har ju Brexit-problematiken i Storbritannien som kan inte påverka oss så mycket. Men det visar ändå att Brexit var en störning som implementerade då en massa följdeffekter då, som man ser exempel på nu då, när de har problem med transportkedjor till exempel och få ut produkter. Klimatkrisen påverkar hela branschen. Det kan vara materialutveckling, marknadspåverkan. Ett exempel är ju satsningarna i Norrland kring ståltillverkning som ska vara fossilfri så att säga, va? Och det påverkar även, kommer påverka Cementa på olika sätt och andra företag. Så jag menar, det har väldigt stor påverkan på olika nivåer. Sen har vi andra aspekter som är, egentligen inte har någonting med teknik att göra överhuvudtaget. Demografin, men det är intressant att i alla fall notera liksom, hur ser det ut då när det gäller befolkningsutvecklingen. Jag brukar tala om en fertilitetsindex kanske på svenska. Och globalt så är den idag ungefär 2,4. Det vill säga 2,4 barn i snitt per kvinna då. Men den är sjunkande ganska snabbt. Och har vi de som ligger i botten då, om man får kalla det för det. Sydkorea 0,9 barn per kvinna. Singapore 1,1. Spanien 1,2. Italien och så vidare. Alltså hela Sydeuropa ligger i de områdena kring 1,3. Går vi sen till vår grannland Finland så har de 1,4, Japan 1,4, Tyskland 1,5, EU snitt 1,5 och Sverige 1,7. Så att jag menar,
Och det är väl inte fel, för att jag menar, vi har ju en befolkningstillväxt. Vi kanske, man talar om klimatkris och miljöpåverkan, och människor har ju en stor miljöpåverkan, så att jag menar, vi är ju egentligen för många människor på den här jordklotet. Så det är inte fel. Men däremot så får du ju, om man då så att säga inför förändringar väldigt snabbt, som pandemin och vad det nu är visar på, så kan det så att säga få stora störningar i sociala system. Och det kan ju skapa så här oro på sina håll då naturligtvis då, va. Sen har vi globaliseringen med att all information som är tillgänglig överallt. Och det som har att göra med ekonomi, politik, militär realiteter påverkar då regioner eller globalt på ett väldigt kraftfullt sätt, kan jag tycka då, än vad det gjorde tidigare. Jag är ju uppvuxen under kalla kriget, och det var ju ganska, ja, ska man inte säga att det var enkelt då, men det var ju lätt att förhålla sig till på ett sätt, medan dagens verklighet kan jag tycka då kanske mer komplex. Men samtidigt, teknikutvecklingen stannar inte upp. Vi har ju en pågående utveckling, och den fortsätter, och det är ju det som började med industri 4.0 eller fjärde industriella revolutionen, som inkluderar smarta system och liknande. Det kommer ju, det är ju ingen revolution som liksom är en quick fix över natt, utan det är någonting som kommer utvecklas under en lång tid framöver. Det kan innebära flexibla robotsystem som till exempel kan omkonfigureras på ett enkelt sätt. Det kan vara en delmängd av detta. Och utvecklingen kring industri 4.0, den är ju global och accelererad. Däremot använder man inte alltid det begreppet överallt, utan man kanske använder just advanced manufacturing, autonoma system, smart manufacturing, smarta system, eller vad det nu är för någonting, skill-based factor of the future. En kort rekapitulation, vad man menar med detta, ja, man kan mena väldigt mycket då, va? Om man tittar på marknadsmaterialet från företag så säger alla att de håller på med industri 4.0, men vad jag med många med mig menar med industri 4.0, det är att man går från automation till autonoma system. Och för att sätta det i perspektiv då, så är ju dagens tillverkning hårdkodad i den meningen att man skapar program för maskiner, NC-maskiner, för robotar, för PLC-system eller vad det nu är för någonting, där man beskriver i detalj vad som ska hända med den här maskinen under vissa förutsättningar med in- och utdata och dittan och dattan. Och man går industri 4.0 mot ett modellbaserat synsätt med en hög abstraktionsgrad. Och man beskriver istället vad är det vi ska skapa för någonting. Inte i detalj hur. Och idag är det ju tvärtom. Man talar om exakt hur det ska ske. Och då kan man säga att automation till största delen förutbestämd, autonoma system, det är då inte förbestämt i sina detaljer hur det ska skapas, utan man har smarta system eller konstgjord intelligens som introducerar olika metoder för ett system och vissa förmågor kring detta. Och utmaningen, ja, det finns många utmaningar, men en utmaning kan vara kring verifiering. Vad är det vi gör för någonting och vad kommer skapas för någonting, speciellt när det gäller säkerhetsfunktioner om man jobbar med kollaborativa system. Så vad kan det innebära för någonting? Det är att kunna på ett praktiskt sätt kunna hantera uppgifter genom tillverkning med olika förutsättningar. Kundanpassa tillverkning, det är ju en väldigt skarp trend kan man säga. Att kunna möta kunderna med omedelbara behov med så korta ledtider som möjligt. Kan innebära ändra och byta programvara, robotprogram. Ändra och byta hårdvara och utrustningen på ett enkelt sätt. Säkerställa säkerheten, hantera riskbedömningar på ett effektivt sätt. Och till detta att ta hjälp av smarta system eller AI, förbättra stöd för enklare programmering av enkla uppgifter, stöd för övervakning, underhåll, sensorik och liknande. För ett nödsal, det enkla ska vara enkelt att producera och det svåra kan kräva mer resurser. Idag, eller till nu kan man säga, så har det ofta varit så att man har fått nöja sig med det ganska komplexa systemet för att även göra enkla saker.
Och sen har ju visserligen då systemintegratörer försökt att förenkla någonting. Så att menar, om man köper en utrustning, en robotutrustning för svetsning, så kanske man har ett gränssnitt då för operatören där man har skalat ner problematiken och komplexiteten till det enkla då. Men ändå. Det är viktigt att komma ihåg att de enkla grejerna ska fortfarande kunna vara enkla att ta till sig och använda för att producera saker. Påminner mig om min avhandling jag skrev för en jättelänge sedan då, kring just robotsystem för småserietillverkning. Och det behandlade programmering, integrerad styrning av robot, lägerställare och svetsprocess. Och det är ju fortfarande det som är aktuellt egentligen, men naturligtvis på en högre nivå kan man säga då. Det har ju, sakernas tillstånd har ju gått framåt som tur är. Så är det ju. Så vad händer nu och om X år? Fortfarande programmering, gör det enklare. Kollaboration, samverka för högre flexibilitet och effektivitet. Alltså robotar tillsammans eller robotar med människor tillsammans på ett säkert sätt. Mobilitet, nya möjligheter att öka utnyttjandet av robotar. Och additive manufacturing, 3D-printing. Jag ser det som de så att säga samlande greppen kring den närliggande utvecklingen. Och detta kopplar då samman till olika svetsprocesser i sammanhanget. Och här ser jag då ett bredare spektrum i användning och möjligheter. Så vi har detta med lågvolymtillverkning och flera varianter. Bättre stöd för enklare programmering. Men i komplexa processer, mer avancerad sammanfogning som kan kräva mer avancerad integrerad styrning och sensorik. Och mer avancerad, mer integrerad menar jag då att man integrerar styrning av både robot, process och rörelser tillsammans med sensorer. Där de integrerar på ett smart sätt. Som kanske inte alltid varit fallet tidigare. Men då blir det ju till en kostnad naturligtvis. Både pengakostnad och komplexitet innebär också att den som använder dessa system måste kunna förstå hur de ska användas på sitt bästa sätt. Och det kan ju hända att man måste serva det på ett helt annat sätt än de enkla systemen. Och sen kan man ju notera då att är det volymtillverkare som fyller robotstationer, då har ju programmering mindre påverkan på kostnaderna naturligtvis. Men trenden man ser ofta det är ju att tillverkningsvolymer på många produkter har gått ner för varje variant. Och då kräver det att samma utrustning ska kunna tillverka olika liknande produkter på ett enkelt sätt. Eller effektivt sätt. Exempel. Kollaboration, samverkan. Ja, detta är ju en sån så att säga nyttiggörande teknik där man använder flexibla metoder för att skapa för att skapa fixturer på nya sätt där man kan hålla delmoment eller delmontage delsvetsningar som är ställbara med robot på olika sätt och skapa då möjligheter till att själva fixturen eller hålldonen egentligen bestäms av program i en robot till exempel och inte av att någon har tillverkat en fysisk fixtur. Så att det skapar ju nya möjligheter på detta sättet. En robot kan alltså ta tag i de här olika delarna och föra runt de här till den önskade positionen. Sen har man omkonfigurerat hela fixturarrangemanget i ett nytt läge. Och sen så kör man den nya produkten. Och det ger då större möjligheter att, eller ett exempel på större möjligheter för lågvolym och hög variation med förenklade fixturer. Kollaboration kan ju också vara att man delar arbetsuppgifter så att vissa delar som varit svårt att robotisera att man ser görs med människa eller att en robot håller plåtar eller delar av en produkt medan en människa som häftsvetsar detta tillsammans och sedan så när man färdigsvetsar så går människan bort därifrån.
mobilitet. Du börjar ju komma fram nu autonoma mobila robotar som fungerar på ett smidigt sätt. Storleken på de här är ungefär som en Europapall. Och de har då kapacitet att bära, alltså vi talar om hundratals kilo, så att sådana här mobila enheter kan då gå mobilt autonomt i verkstaden och navigera till rätt ställe. Och kan också bära mindre, så att säga, robotar som skulle kunna då vara robotar för boxfästning av olika slag. Kan ge då nya möjligheter för ökad användning kring stora arbetsstycken, flera svetsstationer som man kan bemanna med automationen när så behövs, eller flera robotar samverkan och med människa till exempel. Så det ger ju nya möjligheter som inte funnits tidigare på samma sätt. Styrningssensorik. Ja, det som inte fanns tidigare har blivit bättre helt enkelt. Snabbare, noggrannare, robustare. Samtidigt, om man inte behöver sensorer, så glöm det. Då behöver vi inte det. Men i svåra fall så gör sensorer, man ser styrningen, skillnad. Exemplet är ju det som rullar här. Det är friction stir welding av en del kring ett motorblock. Där vi gjorde tester för att se att vi skulle kunna klara av detta. Och det går inte förprogrammera. Ja, det går ju, men det funkar inte. Det blir inget resultat som man kan ta med sig hem. Utan detta kräver då en erotisk styrning och anpassning av processparametrar under resans gång för att göra det möjligt helt enkelt. Och då har vi möjligheter att lösa komplexa fall för processer som kräver integrerad styrning mellan robotar och svetsmaskin och snabbhet och noggrannhet på ett annat sätt än tidigare. Och sen kommer ju det här med additive manufacturing eller 3D-printing om man så vill. Och det inkluderar ju många processer. Det kan vara gas metal arc welding, det kan vara TIG, det kan vara laser. Och vad är det bra för egentligen då? Ja, bilden är ju från MX3D från Nederländerna. Jag skulle säga, alltså, det är ju inte för att göra massproduktion av produkter. Men prototyping, testa koncept eller testa optimering av en produkt. Vad ger detta för någonting? För är det vägen framåt så kanske det är så man ska göra det. Och sen kanske i efterhand så kanske man gjuter produkten. Eller att man skapar en eller ett fåtal av en produkt för lagning av gamla produkter. Det är alltså ett utmärkt sätt att göra detta. Eller add-on på en befintlig produkt där man svetsar det som enkelt och svetsar sen med hjälp av AM så lägger man på lite material där det så ska vara. Mer material på något ställe. Eller övrigt då skapa optimerade produkter. Som ger då viktbesparingar till exempel och bättre hållfasthet. Så att jag menar, möjligheterna är ju egentligen oändliga, men det är ju ingenting man tar till sig i alla lägen då. Det ger ju nya möjligheter. Så en kort sammanfattning kring detta. Jag skulle säga att påverkan från omvärlden, den ökar och det kommer den fortsätta göra med all säkerhet. Och allt som sker, allt mer då, det sker som en integrerad utveckling i samhället, som teknik. Mer och mer hänger samman i utvecklingen och får påverkan mellan varandra. Och inte minst ser man ju detta till exempel i satsningar som har att göra med minskad påverkan på klimatet till exempel med koldioxid och liknande. Så utvecklar man nya processer eller nya sätt att tillverka någonting eller optimeringar som man tidigare inte ens hade funderat på. Elektrifieringen är ju ett sådant exempel. Och sen har vi då teknikskiftet kring industri 4.0. Den är ju pågående och accelererar. AI, smarta system, stöd för enklare användning, kollaboration öppnar upp för nya möjligheter, mobilitet av system, additiv tillverkning och flera processer naturligtvis då. Och två råd på vägen. Var nyfiken, våga testa. Tack för mig.